Var med och tävla så kanske det är just du som får chansen att komma hit och spela in din egna låt. You came in with that rush I had. When I see somebody slaying, my mind has already torn it apart. One more thing to do. Mamma. Ja. Du har vunnit Santa Marias musiktävling. Sluta. Nej, men skojar ni? Jag ska spela in min egen låt. Oh my god! Idag ska jag få spela in min låt som jag har skrivit och vunnit Santa Marias tävling med. Så det ska bli så roligt. I could have a dollar for the times you call me deep. If I could have a dollar for the nights I couldn't sleep. I could get a dollar for the shit you made me do. For the stories that you told and for the things that we went through. I wouldn't be blue, I wouldn't be blue. No baby, it's true. Den här dagen har varit grym. Det har varit så roligt. Jag har lärt mig så mycket och min låt som jag skrev hemma i vardagsrummet har fått bli till verklighet. Och det har varit som en dröm, alltihopa.